1640 meter. Och favorit är nummer 2 Queen L som står i 2,20. Vi har haft en omstart, det var nummer 14 Touch of Spring som var alldeles för het och sprang igenom ljusstrålen så det blev omstart. Andrahands favorit är nummer 14 Touch of Spring, eller är nummer 15 Tonka i andrahands favorit, står i 5 gånger pengarna. Men hon galopperade från starten här förra gången, ska vi se om hon klarar av det nu den här gången då. Där kommer vi iväg. Ja, Tonka gick i alla fall felfritt idag. Favoriten nummer 2 Queen L hade svårigheter från start och tappade flera längder. Galopp blir det för nummer 5 är igen och då är det nummer 6 Lilita Gwyn till ledningen. På utsidan där är det nummer 4 Damita Jo och det är alltså de har skaffat sig en 20-30 meters ledning de här två. Favoriten nummer 2 Queen L upp som fjärde häst. Första 500 gick efter 1,18. Det var en snabb öppning det. Det är nummer 2 favoriten Queen L som är på väg fram och upp på utsidan utav nummer 6 Lilita Gwyn. Så följer också Maisie Bunter upp som fjärde häst. Bakom den också nummer 12 Solar Eclipse. Som tredje häst invändigt är det nu nummer 7 Evita Brion. I det tredje paret invändigt nummer 3 Kate Clip. Första varvet gick efter 18,5. I det fjärde paret invändigt nummer 8 Duchess Kloster som har utvändigt om sig nummer 15 Tonka. Favoriten nummer 2 Queen L alltså får gå på utsidan på nummer 6 Lilita Gwyn. Det är nummer 7 Evita Brion som följer med i ryggen. Därefter sen också nummer 9 Maisie Bunter. Kommer första attacken ifrån kön, det är nummer 14 Touch of Spring. Drar väl då med sig kan jag tänka med Tonka. Touch of Spring ute i tredje spår och Tonka följer alltså med i ryggen. Sista varvet börjar där med nummer 6. Lilita Gwyn har fortfarande favoriten nummer 2 Queen L på utsidan. Det är Touch of Spring nummer 14 som galopperar in där. Då kommer Maisie Bunter ut i när det blev galopp och samtidigt som nummer 2 Queen L övertog ledningen. När nummer 6 Lilita Gwyn stannade totalt och tröttnade. Så följer också nummer 7 Evita Brion. Det är attack då från Tonka men det är också nummer 9 Maisie Bunter som svarar upp. Men fortfarande då favoriten nummer 2 Queen L. Så blir det en stor lucka ner till nummer 6 Lilita Gwyn. Första 500 på sista varvet efter 19. Det har varit bra tempo. Favoriten har alltså en längs ledning. Men det är Tonka på utsidan. De här två lämnar nu också nummer 9 Maisie Bunter bakom sig. Men det är nummer 7 Evita Brion som har tagit upp jakten. Och har tagit in en 3-4 längder på en gång på dem in på upploppet. Och går också till attack ute i spåren. Men det är fortfarande nummer 2 Queen L. Det är Tonka. Så kommer då nummer 7 Evita Brion fort. Men Queen L, favoriten, fortfarande i en längs ledning och kommer också att klara av det här och göra ett mycket, mycket strångt lopp. Gick den långa vägen och tuffa vägen, avslutade sista varvet efter 17,5. Nummer 2 Queen L vinner sin tredje seger i sin femte start och imponerar stort när hon vinner före nummer 7 Evita Brion och nummer 15 Tonka. Oddset 2,22, platserna 15,61, 28 och segertiden mycket, mycket fina 1,18,1. Värdet då på V65 efter två avdelningar, enkronaspelet 1210 och på 70-öresalternativet 847 kronors värde.